hände nu när Stefan Löfven meddelar sin avgång? Hur ser vi på detta och Löfvens politiska arv? Med mig idag har jag Kristoffer Janvall på länk, chefredaktör för Nyhetsbyrån, och Dick Eriksson, chefredaktör för Samtiden. Välkomna båda två. Tackar. Tack så mycket. Janvall, vi kan ju börja med dig. Hur ser du på detta? Ja, det är väl ingen hemlighet att vi inte har varit någon större beundrare av Stefan Löfven. En hygglig karl och duktig förhandlare, en gammal fackpamp, men någon större politiker är han ju inte. Får väl se vad som händer här framöver, och spekuleras ju om det kommer någon klokare eller bättre efterträdare. Vi ska ju komma ihåg att Löfven var väl lite av en nödlösning också en gång i tiden, och han har ju varit trogen och plikttrogen. Men vad är hans främsta bedrifter? Ja, jag vet inte. Dick, vad säger du? Ja, hans främsta bedrift är väl att han har lyckats sitta på statsministerstolen i 7 år utan att en enda sekund ha haft majoritet i riksdagen. Det får man ändå säga. Ja. Ja, men alltså, det kommer ju in lite grann att han faktiskt är en sjuhelsikes förhandlare. Och det kunde vi konstatera för en dryg månad sedan här när han då kom tillbaka som statsminister, fast han hade någon vecka tidigare, eller två eller vad det var, hade blivit bortröstad. Han är en duktig förhandlare. Men det är väl främsta bedrift. Jag vet i övrigt vad han har uträttat. Hur tror ni folk kommer minnas honom? Nej, alltså jag tror ju att han kommer att förknippas väldigt mycket med de försämringar vi har sett i Sverige. Med ökad otrygghet, med en migrationspolitik som inte alls ligger i fas med svenska folkets önskemål om att reducera invandring. Istället har den liksom exploderat under hans tid. Och man har ju liksom inte tagit tag i konsekvenserna av migrationen. Om jag hade varit för en stor migration, då hade jag ju sett till att fördubbla polisen, bygga ut skolan, sjukvården, liksom skapa förutsättningar för att ta emot de här människorna som man har låtit stanna i Sverige. Men det har man ju inte gjort. Polisen är underbemannad, kriminella gäng kan ta över gatorna, skolorna är i kaos, ingen studiero. Vi ser ju äldreomsorgen här med corona har varit också då bemannad med människor som inte kan svenska. Och därmed har förmodligen många blivit smittade och dött därför att det inte har funnits tillräckligt med utbildad personal där. Va? Så jag tror att han kommer att gå till historien som en av de minst dugliga statsministrarna. Håller du med om den analysen? Alltså det här klassiska citatet, vi såg det kanske inte komma, det tror jag kommer att överleva långt. Mycket längre än vad Stefan B kommer att göra. Det har blivit en klassiker i svensk politik, och det ligger ju i vad Dick säger här. Alltså och det värsta är att jag tror att man har sett det komma, men man har inte gjort någonting åt det i alla fall. Och det tycker jag är värre. Och det han har att ta tag i nu, det är ju höstbudgeten. Här närmast, va? Ja, det är nästan parodisk situation. Det beror ju i och för sig inte då bara på Löfven, utan det beror ju på att Annie Lööf, då, ett av de här små stödpartierna han har sagt att regeringen får inte förhandla med vissa andra partier. Och det gör det ju väldigt svårt för en regering att lägga en budget som man nu måste ha en majoritet för i riksdagen i höst. Va? För att oppositionen nu har 174 mandat. Mm. Så ett enda mandat till för oppositionen, eller att något av de samarbetspartierna inte röstar för S-budgeten, då faller den. Men kan vi få en moderatledd regering, tror ni, nu närmsta tiden? Eller vad är oddsen för det? Kanske inte en moderatledd regering, men möjligen en moderatledd budget. Men fortsatt socialdemokratisk regering, det var det som är den stora frågan nu. Och då får ju Socialdemokraterna i så fall då en ny partiledare och statsminister får ju då leda landet fram till valet med en budget som är någon annans. Hur tror ni Socialdemokraterna tänker med valet av efterträdare?
Ja, det har vi sett tidigare då, att det handlar om minsta gemensamma nämnare. Alltså en person som alla falanger i partiet kan ställa upp på, eller i alla fall inte lägger in veto mot. Och det är ju frågan om det är rätt sätt att utse en ledare. Mm. Vi får se i november senare i höst hur det kommer sluta, för då har de ju kongress. Mm. Ja, vem ska vi tippa då? Alltså, det tippas ju Magdalena Andersson, ja, det är klart kvinna, Ann Linde. Tippas det Mikael Damberg, och så pratar man om Shekarabi och Baylan. Men de har ju dubbelt medborgarskap, så alltså, det ställer ju till det vad jag förstår med två sista. Så att, ja, jag tippar nog att man försöker med Magdalena Andersson, så får man väl se om hon är med på noterna, det vet man inte. Mm. Alltså, Socialdemokraterna har en svår tid framför sig här, om man framförallt ska brottas med Vänsterpartiet som har knaprat in ganska hårt på dem nu på sista tiden. Och det är frågan om, kommer man att gå till vänster eller kommer man att gå till höger? Ingen av de här som jag nämnde är ju någon särskild vänsterpolitiker, så vitt jag har förstått. Mm. Nej, jag tycker ju att de borde göra en ordentlig omstart om de nu menar det. Då är ju Ann-Sofie Hermansson i Göteborg, tycker jag, skulle vara ett intressant och friskt namn. Hon blir ju för sig då avsatt av partiet som kommunstyrelsens ordförande, därför att hon tog strid med islamister och stod upp för svenska värderingar. Och hon kör ju nu sopbil, det är en riktig karaktär kan man säga. Då hade det kanske blivit lite fart i partiet och politiken om sossarna skulle välja en sån person. Mm. Vad säger du, Kristoffer Jarnvall? Ja, jo, det har ju varit tufft. Jag tycker att hon har varit tuff i det här. För hon har ju blivit väldigt mobbad där nere i Göteborg. Men jag har lite svårt att se att man skulle våga utdela ett sådant Alexanderhugg. För att det skulle bli väldigt kontroversiellt också inom stora delar. Jag har nog en känsla av att Socialdemokraterna kommer att fortsätta någon form av kräftgång. Alltså man kommer att försöka ta tillbaka det man har förlorat i Vänsterpartiet, för det tror jag blir lättare än att ta tillbaka det man har förlorat under många år till Sverigedemokraterna framförallt. Och då ser vi framför oss en marginalisering av Socialdemokraterna på samma sätt som har skett i många andra länder inom EU idag. Alltså det finns ju forskare som säger att Vänsterpartiet har potential att bli större än vad S är idag. Eller inte vad S är idag, men att bli större än S. Mm. Ja. Jo, nej, men jag tror också egentligen att det ligger i korten att socialdemokratin kommer att fortsätta och sakta sjunka ihop, så att säga. Dels kommer Vänsterpartiet ta en del, men jag tror och hoppas att flera går till Sverigedemokraterna eller andra partier som har en mer tydlig politik. Mm. För det har ju ett väldigt högt pris det Stefan Löfven har gjort nu då, att just förhandla och kompromissa och skapa en väldigt otydlig politik av vad vill Socialdemokraterna. Det är väldigt svårt att svara på det idag. Det tror jag börjar för en fortsatt nedgång. Mm. Framtiden är oviss. Tack så jättemycket, Kristoffer Jarnvall, för att vara med. Och tack, Dick Eriksson. Tackar. Och tack för att ni tittade på Riks. Allihopa, och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.